Vad heter den här vallen då? Sunevallen kallar vi han. Häståsberg. Häståsberg. Bjärtsjön heter sjön. Är det samma den här sjön då? Det stod Bjärtsjön på långt. Så... den här. Det är fult ord. Bjärt. Det brukar man ju säga till folk. Liksom, som, ja, vilken bjärt. Men det måste ju komma, måste vara en fisk som heter bjärt. Eller hur? Du går ner där. Här måste... det känns som att man kommer ingenstans. Nej, ska vi gå lite efter stigen? Här då? Där har utmärkt här en led. Det är röda streck på trä. Jag tror vi kan gå runt hela stugan. Jag vet inte vart vi kommer jag. Men man kommer till slut. Det är bara vass. Här nere. Vad är björnider? Här är det björnider då. Nej, det vet man aldrig. Men det är för tidigt ändå, men det är så varmt så. Men det kryper de in i det lilla hålet. Nej, inte det lilla hålet. Hur ska de kunna komma in där då? Filma närheten då. Rävar, rävar och grävlingar. Närbild, du. Det är närbild. Det syns inte. Hur stort hål det är. Det är ett gryt. Du, det där är nog björn i det. Ja, jag tycker inte vi ska vara närheten. Det såg jättestort ut nu när jag gjorde så. Han har blivit dryg, ska hålla på att byta kläder, så mössor. Den här mössan har jag köpt utomlands. Ungern eller vad det var. Holland eller Ungern. Någonstans var det. Det här var vitalt, så den var inte så. Det är på gången där filmen, på Körsås-filmen. Åh, kubb, det kom i kaffe. Ja, absolut. Där coronafilmerna. Det är ingen idé att åka till Körsås nu. Nej. Det är inte mörkt på snabbt. Då väntar till vintern går. Mm. På backen. Som är brun. Ja, oh, så riktigt dystert väder. Men det är ju ändå mysigt att vara ute ändå. Men du såg på kameran. Jag har ingen bedyrelse. Ja, men liksom det är 7 grader varmt, det regnar inte och det blåser inte. Vad kan man kräva så mycket mer i november? Nej, det tror jag inte. Hörru du, filma på det där borta. Vilket? Det där som delar sig. Där? Det är grönt i biten. Ska vi ta bort den kvist? Längst bort där? Ja, längst bort. Ja, då måste jag gå dit och filma. Ja, det är grönt i din. Nu kommer det lite dugg. Ja, och sen är det ingen löv kvar nu. Den här tycker jag är härligt när det inte är någon löv. Ja, ingen löv där. Titta scenen. Ja, väldigt fint. Det är som ett konstverk. Ja. Nej, det där är bäver det. Det är bäver. Ta inte på det, han kan ha coronabävern i tänderna. Men vad ska han fälla det där trädet här för? Där har jag. Björka där borta. Ja, han kan fälla. Så jag är beredd för den. Han kanske är anställd åt markägaren Holmen. Holmen.
Ja. Ja, kanske det. Där han var. Och så har han gått förbi här. Ja, där har han fällt en väldigt grov björk. Ja, ser. Borta. Ja. Om man kommer här kanske han har grått. Kanske man har fått bävern med på film. Man får ligga och gömma sig. Jag tänkte på det här. Hon skjuter kanske mamma. När hon är ute och letar mat. Och så skjuter man. Ja, det finns ju de som jagar bäver. Jag har provat rökt bäverkött en gång. Det var väldigt gott. Ja. Det är ju råttare. Ja. Det är ju gnagare. Det är gnagare. Det är som en stor råtta. Ja, ja, just det. När vi såg bäver, massor med trän som hade fällts av bäver. Mycket bäver i Ilsbo. Fäbovallen Finnsjön. Fäbovallen tidigast omnämnd 1582. Då ett dokument bekräftade Vålsta böndernas äganderätt till platsen. Men redan 1522 fanns enligt Vinblad von Walter ett fintorp på Finnsjön. Sjöfäbod 160 meter över havet. Antal stugor 1736. En elstad här. Ja, här är vi. Det är en kaffekås också. Vad heter det vallen då? Får du fråga Mats? Nej, det stod ju på skylt då. Vad heter han då? Finnsjön. Det är några finnar som... Vad heter sjön Finnsjön? Det var Finnvallen, det är finnar som byggde upp. Finnsjön. Finska medborgare som var här under vinterkriget kanske. Det var mycket finare då. Det var finare då. Det var finare då. Här går det elda sen. Nej, de håller väl på att bygga gräsmatta här. Men den här markplatsen var nog innan kraftledningen. Här sitter inte direkt mitt under kraftledningen om man sitter här. Järntumör alla som bor här. Åh gud vilken äcklig eldstad. De bor järntumör allihop som bor här. Åh, slaska ut kaffe i lådan. Ja. I din V-låda. Ta bort det. Kär vi i de här. Det här är kär. Jag behöver inte flisa något tror jag nästan. Det här, nej. Du. Här är kär vi. Vi kan göra så här då. Klänger det. De här båtarna måste nästan filma. En röd, grön och blå. Ja, det var grann de där båtarna. Faktiskt, solen hade legat på början. Visa den, vi har varit hit med pappa. Va? Karin i Växbo. Ja, det var. Det var 60 år sedan. Ja. Jag väntar lite. Är det kinesiskt idag eller? Nej, det är det du hade på med burken, vad heter det då? Nej, bacon med cheese. Nu har du köpt en sån. Jag kunde ha fältat den där borta. Ja. Kan det komma under kraftledningen? Det är borta för båtarna. Ja. Det är väldigt fint det.
var dit. Du var till Granås du, va? Uppe på kullen liksom. Mm-hmm. Det var ju när jag somnas. När det var så varmt. En gång. Ja. Och så stannade vi vid en sjö sen. Där var korven uppskuren. Här. Vilka konstiga korvbitar det har varit. Var det inte rund? Nu är det en rund. Det här tar vi över till det fast. Det där är 63. Det kan inte fast med den. Nej. Jag vet inte om det är rund. Till det. Jag tycker det är du som... Man pratar inte att folk ska elda. Jo, det blir det. Men nu blir det gott med mat. Kan äta sen. Oh, jag var varm. Är det din bamse som ligger här? Här? Den ligger den där då? Är det jag som har... Ändå är du 6 plus. 6 plus. Vad är 6 plus? Vi kallar det för 10 minus. Ja, men då blir det på ett annat sätt. Då är det vinter och snö. Och de har täckbyxor på sig och skoter överallt. Med 17. Ja. Då liksom förbereder man sig ju. Det är ju nästan så att jag har de kläderna på. Det enda som jag saknar nu... En varm mössa och ett par täckbyxor ovanpå ja. De här. Mm-hmm. Men strumpbyxor, har väl du har väl långkalsonger under? Ja. Det skulle inte gå annars nu. Nej. Det skulle vara jättetråkigt. Åh, kallt och gott vatten blir ute nu. Åh. Det är ju det. Lampor kan man ju lite här. Ja, perfekt. Det värmer ju så, det räcker liksom värmen. Ja. Behövs inte mycket eld egentligen. Nej. För att man ska bli varm i kroppen. Nej. Det här går bra att diska, ja. Det låg högvatten.